hösten. Men en månad och tre dagar kvar tänker jag på. Vad tänker du då? Då tänker jag att det snart är jul. Jag tycker att det är roligt. Ja. Ska vi minnas tillbaka lite? Ja, kan vi göra. Ja. Varje år så utses ju faktiskt årets julklapp. Och i förhand så är man lite nyfiken på vad det kan vara. I efterhand så tänker man, blev det verkligen årets julklapp? Ja, kommer ni ihåg de senaste årens julklappar? Ska vi börja på 2013? Så här såg det ut då. Juicepressen, va? Har Tilde de Paula Ebjörnsson i sitt kök? Svar ja. Har hon någonsin använt den? Svar nej. Exakt så är det. Mycket bra. Vi går vidare till 114, höll jag på att säga. 114, men 2014. Aktivitetsband. Ja, har Tilde de Paula Ebjörnsson i sitt hem? Nej. Jo. Har du använt den? Nej. Mycket bra. Vi går vidare till nummer 15 då, alltså 2015. Äntligen något jag inte har. Nej, ni kör utan katt alltså. Ja. Nej, men den självgående dammsugaren, en sån har du, va? Nej, sån har jag inte. Jag borde ha en sån, fast ännu mer en gräsklippare. Men det kan vi ta en annan gång. Förra året så var det VR-glasögon och det är aktuellt nu i ditt hem den här året. Sexåringen har önskat sig VR-glasögon och jag undrar, vem är det som har skvallrat om att ens existerar någonting som heter VR-glasögon? Kommer de att använda sig till Tilde Paulas hem? Två gånger. Bra. Ungefär. Frågetecken inför 2017, mina herrar. Vad tror ni blir årets julklapp, Peter? Jag har ingen aning. Jag tycker man överraskas rätt ofta. Jag tar gärna någon sån här hälsopryl. Mm. Spikmattan, kommer ihåg den? Den var 09, den var stor. Den var ju skön, liksom. Ja, köpte du? Du hade en sån? Ja. Men skön var den väl ändå inte? Jo, men alltså det är skönt. Det, är ja, då det får sätter man... igång cirkulation och sån grejer. Såna klappar är lite mysiga. Men jag har ingen bra tips här på årets. Nej. Ja, tror du, Joel, om årets julklapp, vad kan det bli? Jag har spanat då. Jag kommer ihåg att du visade, jag tror att du gjorde det här förra året. Vi gissade på lappar och sånt. Ja. Och då att du visade rätt. Jag har dåligt spanat alltså. Jag vet inte. Jag kan tänka mig att det blir lite som ett steg tillbaka, att det blir så här en bok. Alltså någon väldigt så här bara vanligt så här, nu ska vi landa och känna in oss själva. Ljudboken var fint så länge sedan. Ja, julboken. Ljud. Ljudboken. Ja. Julboken är faktiskt. Ja. Sen så här jultallrik kanske kan vara. Nej, precis som man har från år till år. Lasse, du har fått mest tid på dig. Ja. Vad har hänt i huvudet nu under tiden som de andra har pratat? Panik! Ja, det hände något. Ja. Jag tror en sån här hållare till en iPhone eller en iPad som man kan hänga upp i sängen och så tittar man på den så här. Som man absolut inte ska använda i trafiken. Nej, just det. En hållare till en iPhone eller iPad. Eller en annan telefon också. Ja, exakt. Det finns ju fler telefoner. Ja. Men jag fattar inte, jag har inte sett. Finns de? Jag tror de finns. Ja. Jag tror att de finns. Finns de i Tilde Paula Ebys hem? Nej, uppenbarligen inte. Ja, men vi kommer i alla fall att få avslöja årets julklapp. Jag hoppas att det blir någonting som inte känns så himla mycket som konsumtion. Alltså så här onödig konsumtion. Jag hoppas på... någonting som gör gott. Ja. Kanske en välgörenhetsgåva, kanske? Mm, det har också, jag tror att det... Nej, det har inte varit den senaste Nej, år. Men det kanske kan vara dags för en sån. 07:49, exakt. Då lyssnar ni med jättestora öron så får ni veta hur långt ifrån svaret ni var. Eller om du helt enkelt hade rätt, Peter. Vi får se. Vi kommer att avslöja det då.